Jag ska ställa upp ett ekvationssystem. Så då sätter jag igång. Jag har två stycken variabler. Jag har antalet personbilar och jag har antalet lastbilar. Och På en parkeringsplats så är alla 240 platserna upptagna. Så antalet personbilar plus antalet lastbilar är tillsammans 240. Antalet personbilar, det är x. De är 30 mer. Så de är 30 plus någonting dubbla antalet lastbilar 2 Y sådär och här då så har jag mitt ekvationssystem